Hej och välkommen till Birsta Web Church. En stor glädje att du finns med och ser och hör våra program som vi sänder här ifrån vår webbkyrka. Det känns väldigt fint att få ha det här temat, vägen till livet. Det är ju det verklig kristendom handlar om, alltså livet. Tidigare har jag särskilt fokuserat på vägen till livet och i det förra programmet så fokuserar vi på vägen till frihet. Idag så vill jag sätta fokus på själva uttrycket vägen. Det är ju faktiskt också intressant att Jesus gör den tydligheten när han säger att han är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utan genom mig. Och det gör Jesus liksom i bestämd form. Han är vägen. Jag ska utveckla det här om en liten stund, men vi ska göra som vi har gjort tidigare. Vi ska få lyssna till en sång utav Gunnar Johansson och Country Band. I wandered so aimless, life was filled with sin. Hoppas att du också gillar våra sånger i all enkelhet. Mitt countryband, de är med och spelar i olika sammanhang. Just att Jesus själv påstår att han är vägen, det gör ju, om man reflekterar över det, och just utifrån att det är i bestämd form, det gör att det är väldigt speciellt. Och då tänker jag på varför det är speciellt. Jo, därför att det finns ju många religioner i vår värld. Och ändå gör Jesus anspråk på att han är vägen till Gud. När man tänker på alla olika religioner så är det ju ändå så att kristendomen är unik. Inte bara i ett avseende, men framförallt i ett avseende.
Alla religioner har det gemensamt att dess religionsinstiftare har fötts, han har levt, han har dött. Och så är det också med kristendomen. Men där kristendomen är unik, det är fortsättningen, nämligen att Jesus Kristus inte bara dog, utan han är uppstånden. Och det känns väldigt bra i vår webbkyrka att vi får tala om att Jesus Kristus inte är död, utan han är levande. Det finns faktiskt en bibelvers till som stryker under det här ifrån Apostlagärningarna som kommer efter Johannes evangeliet, 3:e kapitlet, och där i vers 15 så står det att vägvisaren till livet dödade ni, men Gud har uppväckt honom från de döda, och det kan vi vittna om. Och det fångar just detta unika med att Jesus är vägen, han är den levande vägen. Han inte bara dog, utan han är uppstånden och lever idag. Och varför det är viktigt att stryka under det här för mig när jag nu talar till dig, det är därför att det är det som kan förändra våra liv. Alltså när vi bjuder Jesus Kristus in som Herre genom tron och dopet, så är det någonting levande. Han är inte död, utan han lever och kan förändra våra liv. Att han är vägen, det betyder också att det har konsekvenser att välja Jesus Kristus. Om det nu är sant, vilket jag också vill säga idag att jag tror på, att han är själva kontaktpunkten med Fadern, Gud själv i himmelen. Och det är det här som Jesus säger så tydligt. Jag är vägen, jag är sanningen och jag är livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Så när du idag våga tro på detta, tillägna det här budskapet och bekänna Jesus Kristus som Herre, då får du kontakt med honom och du är med på vägen som leder till gemenskap med Gud. Och nu vill jag be för dig att Gud ska hjälpa dig att våga bekänna Jesus Kristus som Herre i ditt liv. Tack Herre för att vi får ge det här vittnesbördet om att du inte bara dog, utan du är uppstånden, du är levande, du är vägen för oss till gemenskap med Gud. Jag ber för alla dem som idag vill bekänna sig till dig. Tack för att du förlåter våra synder. Genom både tron och dopet får vi ta emot dig. I Faderns, Sonens och i den helige Andes namn. Amen. Då tackar vi för att du har varit med även den här gången och önskar dig allt gott och välkommen tillbaks till Bista Web Church.